Klappa 1. Ja, du får klappa. Ska jag klappa? Ja, klappa. Klappa 1. Hej Jens. Hej. Hur är läget? Det är bra. Ja. Och hej alla ni där ute. Välkomna till avsnitt 2 av O-ringen TV, tror jag vi kallar det. Ja, oj. Det blev helt plötsligt väldigt stort. Ja, precis. Ja, roligt. Exakt. Ja, TV, det har jag alltid drömt om. Ja, precis. Ja. Och idag då ska vi snacka lite om konceptet för Uppsala, O-ringen 2020. Det ska väl bli lite kul, va? Ja, det är jätteroligt. Ja, men det är det vi vill prata om. Ja. Och kul att vi äntligen är här. Nu har vi tagit över på riktigt från Kolmården. Ja, rent fysiskt också får man säga, eftersom allt material har kommit till Uppsala. Nästa etapp går ju här. Ja. Det är ju fantastiskt att tänka sig att nästa etapp går i Uppsala. Det känns väldigt kul. Ja. Känns det. Stort. Ja, så vi börjar kika lite på, vi har en karta här bakom oss som vi ska visa er lite hur det kommer se ut då nästa år. Då kikar vi. Ja, Jens, hur tar man sig hit nu då till Uppsala nästa år till O-ringen? Ja, det är väl bra att berätta det, tänker jag. För att även om du och jag, Simon, bor här i Uppsala och vet precis hur det ligger till både i förhållande till övriga Sverige och övriga världen, så är det väl bra att liksom visa upp det. Och det är ju väldigt centralt, tycker vi. Alltså, vi bor i mitten på något sätt. Men det är lätt att ta sig hit med flyg om man kommer utomlands ifrån. Arlanda ligger en kvart bort med tåg. In till Uppsala central, och sen så ska vi alldeles strax visa hur nära det är ner till O-ringen-staden och O-ringen-etapperna. Men bilmässigt E4, stor linje, men så ska vi också framhålla tåg som ett väldigt bra alternativ. Stambanan norr-söder kan man ju ta som ett tåg in till Uppsala central, och sen tar man sig ut till O-ringen-staden. 3-4 kilometer, 10 minuter, en kvart med cykel om man nu har med det på tåget. Just det. Eller om man tar en av våra stamlinjebussar som går ut, men då är man här på 10 minuter. Det är ju otroligt nära centrum och nära att ta sig hit. Ja. Så att närhet får vi säga sammanfattningsvis är en del av vårt koncept. Ja, det har ju varit en grej som vi verkligen har velat få till. Ja. Och då ska vi flytta över lite till stora kartan här och se hur det ser ut i själva Uppsala då. Stora kartan för det lilla konceptet i storstaden med småstadskaraktär. Det är mycket stort och litet, men fantastiskt att få visa upp liksom vårt koncept som är så koncentrerat runt Uppsala. Ska vi se, den är kanske lite svår att förstå så där om man inte berättar om den, men Uppsala centrum ligger ju här inne. Och det är hit man kommer med tåg eller med kommunikationer för att ta sig vidare ut till O-ringen-staden, där ju allt börjar. Campingen öppnar ju torsdag den 16 juli nästa år, 2020. Just det. Ja. Och då kan vi ju kanske börja med invigningen då. Var har vi den någonstans? Ja, men inne på Studenternas. Som ju faktiskt invigs då. Den håller ju på att byggas, och visst, det spelas allsvensk fotboll och sådär, men den är ju inte riktigt klar. Och kommer att vara klar precis innan vår invigning. Så egentligen inviger vi både arenan och O-ringen på Studenternas i Uppsala. Och då är tanken att vi ska slå publikrekord, va? Ja, men det tycker jag väl. Det vore väl läckert. Ja. Även om allsvensk match kanske slår högre än O-ringen-invigning, det vet jag inte. Nej, så är det tror jag inte, va? Nej då. Det vore ju fantastiskt om vi bjuder in Uppsalaborna och alla O-ringen-deltagare att komma in på Studenternas och få se invigning och Bagheera-stafetten, som ju är startskottet på O-ringen-veckan. Ja. Så kom och hjälp oss slå publikrekordet på invigningen då. Ja, absolut. Och när vi är klara med invigningen, då flyttar vi oss vidare till etapp 1. Ja, etapp 1. Och 2 faktiskt, får man säga. Ja. Som är på cykelavstånd. Ja, det står ju där, fantastiskt. 10 minuter. 3,5 kilometer, 4 kilometer kanske från de som bor längst bort på O-ringen-staden. Eller i närheten då, om man nu har hittat något annat boende. Men O-ringen-staden är ju hjärtat i O-ringen och där vi utgår ifrån. Nosten är scenerit för tävlingsområdet, och arena heter Pattons hage. Mer om var Pattons hage kommer ifrån. Namnet är ju lite mytomspunnet här, men det är en jättefin arenaplats nära stan. Väldigt lätt att ta sig till. Ja. Och kommer man då med och bara vill besöka, kommer man med bil in,
Då kommer man in från E4 och så placerar man sin bil på en äng ute vid E4 och så får man buss till Pattons Hage. 10 minuter det också. Just det. Så det går lätt att ta sig från Stockholm också? Ja. Direkt ut, man kan bo där och åka över dagen? Vi tänker ju oss att många kanske Mälardalsbor överhuvudtaget som har lust att besöka oss, kanske inte hela veckan men några dagar, tar sig hit med tåg eller bil, och då är det ju väldigt lätt att ta sig ut till arenorna. Även till våra arenor går det ju buss från tågstationen inne i Uppsala centrum. Just det. Allting för att vi ska få den här närheten. Ja. Men vi tänker oss nog att den där cykelsymbolen gäller för väldigt många som bor på O-Ringenstaden. Så kommer man till O-Ringenstaden så cyklar man till arenan. Ja. Så vår stora utmaning är, vad gör vi av 10 000 cyklar? Ja, precis, i bostadsområdena. Ja, men det ska vi nog lösa. Ja, det är en kul utmaning. Ta med cykeln. Det är ju budskap nummer 1 om du ska bo här. Absolut. Absolut. Och då när vi är klara med etapp 1 och 2, då går vi vidare till... Ja, då går vi vidare till etapp 3 och då blir det ju ändå en liten bussning. Kom här så ska vi transportera oss över här. För då är vi ute i Östuna som ju ligger i Knivsta kommun, som är också en del av O-Ringen-konceptet. Det är vi jätteglada för. Ja. Det är ju ett fantastiskt område som de av er som var med på O-Ringen 2001 upplevde på etapp 2 då. När O-Ringenstaden låg i Märsta. Men det var ett väldigt uppskattat område, så vi gör det i repris fast vi springer motsols den här gången. Det blir en liten utflykt och få se något annat helt enkelt. Ja, det blir det. Lite annan terräng, lite större karaktär, lite storskog så jämfört med det mer småplottriga och finskurna och sådär som vi har här i våra fantastiska naturreservat nära Uppsala. Ja. Just det. Så att, ja, en vanlig O-Ringen-bussetapp kan man säga, dit ut. Ja, just det. Och då går vi vidare till kanske det bästa. Alltså det kommer ju det bästa. Vi får ju ändå tränga in elitsprinten först. Ja, just det. Det måste vi ju. För det är ju så att eliten som kommer hit, de har ju en vilodag, etapp 2. Och så laddar de inför sin elitsprint mitt inne i stan. Också på studenternas. Arenaidrotten orienteringen tar sig in på studenternas ännu en gång. Och de springer in i stan och så går de i mål på studenternas eliten. Det blir ju jättehäftigt. Tänk gränderna runt slottet. Ja, jättefint. Och där SM faktiskt avgjordes 2014. Ja. I sprint. Just det. Man gick ju i mål på Slottsborggården då. Just det. Ja. Nu kommer man att passera där. Vi ska inte säga för mycket. Nej, inte för mycket. Men hålla lite på hemligheterna. In på studenternas. Annars är ju det på aktivitetsdagen. Vi hoppas på mycket publik. Uppsalaborna är ju välkomna och kommer att stå längs banan och applådera. Men även naturligtvis O-Ringen-deltagaren. Men annars så är det ju en dag för turism och upplevelser. Och det bjuder ju Uppsala fantastiska möjligheter på. Du har nära ut till väldigt mycket upplevelser av natur och kultur och bad och så vidare. Det tror man kanske inte, men Uppsala är faktiskt en plats för sommarupplevelser där det finns mycket badplatser runt omkring. Ja, och då... Ja, precis! Det var det du fiskade efter! Vi fiskade efter kronan på verket här. Det som vi har hållit alla på halster och det som man nu ska få uppleva. Och det är ju... nu blir det darrningar. Det är ju Lunsen. Etapp 4 och 5 har vi fått lov att komma in i det här fantastiska området. För första gången någonsin, va? Ja, på ett O-Ringen. Ja, på ett O-Ringen. Ja, det är ju faktiskt några tävlingar som har gått där och vi springer där. Men det är ju inte så här bred publik som vi har fått bjuda in i Lunsen. Och det är ju många orienterare som har det på sin bucketlist. Att få bocka av och sprungit i Lunsen. Och det kommer man att få uppleva 2 etapper. Otroligt! Etapp 4, en medeldistans. In i ett väldigt, för de svårare banorna, stigfattigt område, småskuret och svårt. Och etapp 5, kanske ett lite mer friluftsbetonat område av Lunsen. Som kommer att bli en fantastisk avslutning. In på Arena Flottsund, som ligger så vackert i Ekholms, då Mälarens allra nordligaste spets. Ja, så då gäller det att hålla i orienteringen, för det
kommer att bli bommade, det kan jag lova. Ja, det blir väl en härlig jaktstartsetapp på slutet där. Där man ska in och fippla i de små mossarna och småhöjderna och veta var man är. Ja, men det finns naturligtvis också, ska inte skrämma bort folk. Nej. Det är ju en fantastiskt rolig karta att springa på. Det är min absolut favoritkarta. Ja. Det är superroligt. Det är sån man ramar in efteråt, tror jag. Ja, precis. Exakt. Så ni har något allra extra och något extra att se fram emot. Ja. Och det är ju så att de andra terrängområdena, alltså jag kan inte se någon svaghet. Så Nosten är ju fantastiskt det också. Och Östuna har sin underbara karaktär. Men det är klart att Lunsen... 3 områden med lite olika karaktär som kompletterar varandra på ett bra sätt. Ja. Men ganska lagom. Måttlig kupering brukar det stå i terrängbeskrivningen när man bjuder in. Det kan vara ganska skönt. Ja, faktiskt. Som sommarsemesterupplevelse så kan det väl vara skönt att det inte... Ja, precis. Och vi står nu... Ja, men vi står ju här mitt i O-ringen som markering för O-ringen-staden. Ja. Det är ju det här som hjärtat är för hela O-ringen-arrangemanget. Ja. Där 8-10 000 kommer att bo. Vi har 2475 campingplatser inritade på ett fantastiskt nära område. Där kom ordet igen, nära. Ja, de som bor längst bort från O-ringen-torget, som är ju centrum av O-ringen-staden, bor kanske 500 meter bort, så att det är väldigt nära in till torget. Med alla aktiviteter och sådär. Och vi står just nu på själva torget. Ska vi kanske gå upp och kika lite på någonting och kolla lite på själva campingytan också kanske? Ja, men det tycker jag. Nu har vi ju visat på kartan. Man vill ju ändå se hur det ser ut i verkligheten lite grann och få en vy över det. Ja. Så vi ska väl visa O-ringen stadens campingområde, lite grann torget tänker jag. Och sen kanske vi kan ta en titt på arenorna, åtminstone Nosten och Lunsen för tittarna så småningom. Ja. Absolut, då kilar vi vidare lite. Ja Jens, var är vi nu någonstans då? Ja, men nu är vi på O-ringen-torget, förstår du Simon. Och vi har precis kommit ut ur det som kommer att vara deltagarservice. Där man ju hämtar sin nummerlapp och kanske ställer frågor om O-ringen och vart man ska ta sig under etapperna. Deltagarservice är ju lite grann hjärtat av O-ringen-torget. O-ringen-torget är ju hjärtat av O-ringen-staden. När man kommer ut ur deltagarservice så alldeles bakom kameran där nu, bara några meter bort, så kommer entrén till Alevallstältet att vara den stora sportförsäljningen om man nu vill komplettera sin utrustning. Och bakom våra ryggar på den här långsmala parkeringen så kommer vi att ha vårt O-ringen-torg med scen och utställare och aktiviteter. Ser inte mycket ut för världen idag, men det kommer att vara fantastiskt trevligt och lummigt och många umgängesytor, förhoppningsvis med lite kaféer och matserveringar och sådär, så att man kan umgås och dela glädjen med varandra. Det är ju gemenskap som är liksom kärnvärdet på något sätt i O-ringen, och det ska vi verkligen försöka skapa här på O-ringen-torget. Det låter ju fantastiskt trevligt. Och då är det ju som sagt också nära upp till campingen. Ja, den som har längst in från kanske sin campingruta in till O-ringen-torget har nog inte mer än 500 meter. Så det ligger ju väldigt centralt för mitt i campingområdet. Så att det är egentligen bara att titta bortanför här så kommer vi att se det. Och vi ska ju ta med tittarna dit nu. Ja, det tycker jag. Så då tar vi och kilar upp och kollar lite. Ja, men häng med. Då är det 10-poängsfrågan. Var har vi hamnat nu någonstans? Ja, men vi är mitt på O-ringen-stadens camping. Vi skulle ju ta våra tittare hit ut. Och nu står vi så centralt vi kan tänka oss egentligen på campingområde B. Ruta 132 där familjen Bengtsson har bokat plats. Nej, det var lite för precis. Men på de här fantastiska ängarna runt om Statens veterinärmedicinska anstalt som vi ju kom ifrån och som O-ringen-torget ligger alldeles bredvid, så kommer vi att ha våra camping och ytor här borta. Sträcka sig bort mot Dag Hammarskjöldsvägen och bakom kameran där in mot Kronåsen. Ja, och det är ju en fantastisk inramning här. Vi har skogen i bakgrunden här och
Och det är grönt och lummigt och det kommer bli superfint. Ja, det kommer det verkligen att bli. Det ska slås ner så att det blir en fin gräsmatta här också så att man kan rulla in sina ekipage. Ja. Och hur är det med elplatser? Det har varit en del frågor kring det. Ja, du sa 10-poängsfrågan. Då är väl detta 10 000-poängsfrågan i så fall. Som vi får ständigt höra. Så här är det. Vi har som ambition att kunna erbjuda minst 1000 elplatser. Det är det vi säger i dagsläget. Vi hoppas på några fler. Men vi vet också att någonstans runt 1100-1200 där täcker vi det behov som man har uttryckt hittills. Och det ska vi försöka klara. Men kommer vi att kunna hålla ihop klubbarna så att man inte blir splittrad? Och det ska vi göra allt vi kan för att göra. Åtminstone så att man bor väldigt nära varandra på samma område. Och det handlar ju om att kunna rulla ut elektriciteten på alla tillgängliga ytor. Så det är det vi ska undersöka under vintern. Men vi håller tummarna för det. Men som sagt, 1000 platser, det går nog åt. Så att ska ni få en elplats och säkra er om det så gäller det nog att anmäla sig här till första anmälningsstoppet den 1 november. Ja, så var på hugget. Men då tycker jag att vi tar och letar upp våra cyklar och cyklar ut till Arena Pattonshage. Ja, den ligger ju precis 3,5 kilometer i den där riktningen. Fin platt cykelväg så att du tar dig dit utan att ha förbrukat all din energi innan etapperna kommer att gå av stapeln. Och samma gäller ju faktiskt också ner till Arena Flottsund för etapp 4 och 5 i Lunsen. Då är det en svagt lutande utförsbacke längs den breda fina cykelvägen som kommer att ta er dit. Härligt. Ja, men då knatar vi iväg då. Ja. Ja, nu har vi tagit oss ut på arenan och sitter här på en bal och begrundar den fina omgivningen. Ja, på Pattonshage. Ni har ju cyklat hit. Om jag tog rätt tid så var det under en kvart. Ja. Och du är ju inte ens svettig, Simon. Så att det gick ju jättebra. Men vi ska också säga det att det går ju att åka buss hit ut. Vi kommer ju att bussa både från satellitparkeringen om man nu kommer med bil hit eller om man vid O-Ringenstaden känner att nej, jag har ingen lust att cykla eller jag har inte cykel med mig, så kommer vi att bussa ut. Så det kommer att gå jättebra. Men vi sitter alltså på Pattonshage, en utgångspunkt för friluftslivet i Uppsala kan man säga. Det är här många ställer sin bil eller tar sin cykel och så går man härifrån ut. Och namnet kommer ju från general Patton som var här på en övning alldeles efter andra världskriget. Och sen har det levt kvar i folkmun faktiskt. En jättefin äng som kommer att bli en fin inramning till de 2 första etapperna. Ja, då kanske vi ska visa lite hur det ser ut på Ja, men det gör vi. Vi hoppar ner här och sen så får ni en bakgrundsbild då. För vi står ju nu, Simon, precis framför böjen på upploppet. Sista kontrollen är en bit ner bakom dungen där nere. Och sen kommer målet och måltältet att vara i blickfånget här. Så en liten lätt uppförsbacke och sen så en härligt utförslut när man väl väljer sin folla att gå in i och stämpla i mål på de första 2 etapperna. Jag tar och provspringer lite på den här spurten så får vi se lite hur det ser ut. Ja. Och så vänder du. Nu. Och där. Och så in. Och så upp med armarna. Det här är bra. Ja. Ja, men det gick ju bra. Ja, det gick bra. Det gick ju fint. Ja. Du kan köra lite segerintervju här nu då. Ja, men det kan jag göra. Då vänder vi på det. Ja, men hur kändes det där då, Simon? Jo, men det kändes fint. Det var en tuff spurt, men
Och man fick kämpa hela vägen in. Men en väldigt fin inramning. Kände att det här kommer bli bra. En bra start på O-ringen 2020 alltså. Ja, det kommer det bli. Ja, hur gick det ute i skogen då? Det vet du inte. Ja, jag bommade lite, men sånt är livet. Ja. Ja, vi får hoppas att vi får bjuda deltagarna på både det här vädret och den här fantastiska inramningen nästa år. Absolut, det får jag hoppas. Du har ju berättat då att Arena Pattons Hage är utgångspunkt för etapp 1 och 2. Gäller det för alla? Ja, men det gör det. Och vi pratar både orienteringslöparna, OL, mountainbike-orienterarna och precisionsorienterarna. Alla på samma arena som delar gemenskapen. Möjligtvis med liten förskjutning i tid mellan mountainbike-orienterarna och precisionsorienterarna som ska dela lite grann på samma tävlingsområde. Men det är ju fantastiskt att kunna bjuda på gemenskap för samtliga deltagare. Och det gäller faktiskt också på etapp 4 och 5 nere på arena Flottsund. Etapp 3 ute i Östuna för orienteringslöparna, då är det bara de som bussas dit ut. Mountainbike och precisionsorientering kommer att ha en jättefin arena i Stadsskogen tillsammans. Skilda lite i tid men dela arena. Och det blir ju väldigt nära för dem. Så är man mountainbike-orienterad eller precisionsorienterad, då är det ju faktiskt cykel- eller gångavstånd till samtliga 5 etapper från O-ringen-staden. Jättekul. Det låter som ett superkoncept tycker jag. Och då skulle jag bara vilja tacka dig Jens. Ja. För att du varit här och berättat om hur det kommer gå till nästa år. Ja, men det är jag som tackar och framförallt välkomnar alla deltagare hit till Uppsala 2020. Ja. Nu har ni fått se lite kring konceptet. Nästa vecka då kommer vi ge oss ut i Lunsen. Så kom tillbaks då. Glöm inte att följa den här kanalen och så att ni inte missar någonting. Så ses vi då nästa vecka. Hej då! Hej då!